Tjenare, välkommen till Morningstar. Du, såg du min mage här? Jag stod det The King, The Queen, The Prince and The Princess. Tycker jag är lite cool den t-shirten faktiskt. Och du vet att du och jag, vi är ju kungabarn. Eftersom Jesus är kung. Det är bra. Vet du vad? Jag har en grej här som jag har hittat. Vi var ute och spelade för ett tag sedan. Och då hittade jag ett hjärta. Det låg bland alla våra grejer när vi lastade. Det måste vara någon som har tappat det från sitt halsband. Och det är lite fint så här. Det är lite sönder här. Det är ett sånt hjärta man kan öppna. Och så ska det stå ett namn på någon där som man är kär i eller så säkert, va? Nu står det ingenting här. Då tänker jag så här. Att, vet du vem som har skrivit upp ditt namn på sitt hjärta? Ja, Gud gjort. Ditt namn står uppskrivet på hans hjärta för att han älskar dig så jättemycket. Han vill vara med dig och vill att du ska vara riktigt, riktigt bra. Han vill att du ska vara med honom också. Och vet du vad? Du är älskad av Gud själv. Det är stort. Han som har skapat himmel och jord och alltihop och alla myror och haven och alltihop. Han bryr sig om dig och älskar dig och tycker du. Jag tycker att du är det finaste som finns. Så han skriver dig på sitt hjärta. Visst är det bra? Ha en bra dag. Så ses vi imorgon. Hej då.